kör den här. Välkomna till GTA Online, där vi pajar vår bild 3 sekunder innan avsnittet alltså. Och han ska mamma mia pizza. Jaha, han sitter. Alltså, han är jäkligt snabb på den alltså, kanske han pajar den. Vi langar iväg, feta alltså driften, att den är iväg, pajar vår bild. Han bara, mamma mia pizza. Alla måste fylla kommentarsfältet, mamma mia pizzeria. Där får bli vår nya grej alltså. Vi snor den från Totte rakt av alltså. Som vi snodde Satans reklamfilm. Det är ju sjukaste något att säga. Mamma mia pizzeria. Idag hänger vi i GTA. Och det här kommer lite med den senaste videon som någonsin kommit upp på kanalen. Den här videon skulle kommit upp klockan 9 i morse. Men jag har hållit på att fixa massa grejer. Så att den kommer upp lite senare då. Det är i alla fall onsdag när vi spelar in den här, onsdag när vi ser den. Så att så fort när vi spelar så kommer jag bara tanka upp den till Jokkmokk på en sekund alltså. Och vi hoppar ut i pressen precis. För att vi har en polare framme. Som inte var så mycket polare längre alltså. Den där bilen är så fuskig. Vad är det här? Jag har ju bilen vi köpte förra avsnittet. Den här är... Alltså den är jobbigt bra, det är det. Den är liksom jobbigt bra. Åh, skön för att jag handlade. Vart tar vi handen fram igen? Ska vi kolla? Nej, jag det känns hemskt alltså. Det känns som att man förtjänar inte som en bounty som man dödar alltså. Det är riktigt illa bra den här bilen här. Och jag satt i passimod innan också. Och man kan droppa miner i passimod. Jag vet inte om man kan spränga, man kan inte säkert inte spränga en passimodbilar, men man kan droppa miner i passimod. Det är... Good old balansering på den alltså. Och jäklar, här har vi... Åh, den nya bilen! Hur är den mot... Vi får... Han drar! Han springer alltså. Han sprang. Och hans polare kommer. Hans polare kommer då. Vad har vi... Det vi ska då är att vi ska undvika HT och jaga efter den nya bilen. Och försöka panga bettan av honom. Och jag råkar döda honom, stackare. Oj, panga bettan av honom. Hans bil då. Hans bil. Det här är nya bilen. Det här är Night Shark HV. Heavy Night Shark heter den. Och jäklar vad den tar skott alltså. Hur funkar det med missil? Police stainless precis framför mig jag ska skjuta. Eller missil. Jag vill bara testa hur lång tid det tar att paja den bilen. För det verkar... Det här spraynessen. Vi blir död av Lalle. Jag vet inte för det spraynessen. Eller? Spraynessen. Nej, ingen aning. Den där bilen tar dock bomber. Den tuggar is i allt som aldrig förr alltså. Och vi ska köpa en sån idag. Det vi ska göra först är att vi ska gå och sälja en bil. Vi ska sälja vår... Vad heter? Har mitt tå stickt upp så här hela tiden? Har jag hört en enhörning i hela avsnittet? Jag tror det var på riktigt. Har jag hört en enhörning i hela avsnittet? Vad jobbigt. Vi... Sådär. Eller är det bättre? Vi fixar. Nej. Nej, vi kan inte. Jag kan inte gasa. Jo, nu kan jag gasa. Alltså, Tio, du måste inte till. Nej, mannen. Nej, alltså, jag vill köpa. Vi hoppar in i passen mode. Crewmedlemmar. Alltså, nu sitter vi fast här. Nu sitter vi fast. Vi springer till vårt garage istället. Vi har polisnäppet. Vi kommer inte ha. Vi kan inte använda vapen för passen mode. Jag lovar, GTA crewmedlemmar alltså. Ifall ni är resten över att det är fullt edge på oss crew, så var glada för att ni inte kommer in. Jag är helt seriös. Jag skojar inte. Och här faller epatraktor, människor hemma. Här har vi en jäkligt fin gammal bettan. Den har gått 18 000 mil. Den blev för... Så här, en klocka från Wish liksom. Det är bara långa sånt så. Får ni bilen i utbyte. Jäkligt fina så alltså. Fattar ni kan burna och ströga och kalla mögar med den här alltså. Snacka bra. Vi ska i alla fall hämta en bil. Vi ska hämta den från garaget framme. Ni vissa av er kan säkert gissa vilken bil vi ska sälja. Vi köpte den typ förra veckan eller någonting. Den gamla Lamborghini Countach. Jag gillar den fett mycket. Jag tycker det är sjukt snygg. Den är nice, den är bra. Men vi har liksom en vi har en gammal Lambo redan. Så att för dagsläget så skippar vi den. Vi kanske köper tillbaka senare någon gång. Ifall man känner behovet av det liksom. Men jag känner bara alltså liksom. Som jag sa i förra avsnittet. Alltså ifall man har den bästa och snabbaste bilen i spelet. Då ligger man under läge mot typ så raket mot cykeln liksom. Så att då blir det svårt att bara justify. Man glider runt en gammal Lambo liksom. Vart tar det? Är ni inte där garaget? Jag har alltid trott att den är i garaget. Vi har bara nya lampor här. Våra gamla sköna motorcyklar. Det är jäkla alltså. Okej, okay. Vi drar härifrån och så drar vi till... och säljer bilen. Vi ska bara leta upp. Jag tror den är en bra bit borta. Alltså. Jag tror den ska vara här framme i vårt El Perugar. Jag tror den är det alltså. Vi hoppas att den är här i alla fall. Jag gillar inte alltihop alla mina garage. Alltså. Allting har blivit helt kaosat sen... Sen vad heter det? Efter maffiakontoren kom en 60 bils garage. Alltså man har ingen koll på sina garn efter det alltså. Okej, jag hoppas den här i alla fall. Men vi kör nya Furnison nu. Den här bilen är så jäkla soft. Alltså det var typ enda bilen jag körde runt i förut. Så att det är nice med att se på två gamla Furnison.
den puffade. Nej, det var också. Okej, här är allt vi ska sälja. Det är den här gröna bettan här. Alltså. Här har vi guldiga andra infernusen. Och sen här har vi gamla kontakter. Det är cool, men det är dags för den att dra. Tre då. Just det, spoiler där fram. Varför satt jag inte tagit bort den? Jag trodde jag skulle tagit bort den en sekund senare. Alltså. Det gjorde jag aldrig. Den är sjukt snygg då. Det är det värsta. Allt fram. Jag ska sälja den bilen. Jag använder den ändå aldrig. Och sen så bara åker man i den till mekaniken för att sälja. Och man bara... Jag vill inte sälja. Det man ska göra, man ska låta någon annan köra bilen till försäljningsställen. Det känns hemskt att sälja bilar, GTA. Jag vet inte varför, jag hatar att göra det. Jag skulle kunna lägga in mer pengar på GTA, men ärligt talat, jag orkar inte. Alltså det tar typ en sekund, men jag pallar inte tabuspelet. Jag vill bara spela in, och jag kommer ändå aldrig köra bilen, så att vi kan lika gärna lägga in pengar till testat eller någonting. Vi ska få köpa Heavy Night Truck. Den här bilen är jag lite tveksam på. Vi köpte Insurgent Custom Pickup i... Hur mycket får vi för den här? 700 000, fint och nice. Ta en screenshot också, det kommer ihåg så ut. Men vi köpte i alla fall Insurgent Pickup i förra typ avsnittet, eller för några avsnitt här. Den bilen, jag var också fett tveksam till den i början. Jag var fett tveksam till den i början för att det var så här. Det finns redan APC. Jag bara, APC finns, vad ska man den här gamla bettan till liksom? Men, nu jag uppskattar den bilen fett mycket. Den är, jag kör nog hellre den än APC, känner jag liksom. Vi ska få klämma en Night Shark och dra den till... Vi drar den till Office Garage 2, alltså. Vi måste köpa det garaget ute i skogen någonstans, alltså. Kan vi snå den här bilen här? Nej, det kan vi inte. Är det någon bil här som vi... Det är ingen parkerad... Det finns inte en enda bil i hela världen, alltså. Är det någon som vill komma, men... Är det någon som man vill... Pizzamannen, vågar man lita på? Jag vet inte. Mamma Mia Pizzeria, alltså. Man vet aldrig vad det är, alltså. Men det jag känner med det här med Night Truck är att det finns en Insurgent, vi har redan APC, man bara, vad ska vi med den bilen? Det är det som är frågan, alltså jag orkar inte. Jättejobb alltså. Men det som skillnaden med den här och typ Insurgent Pickup är väl, alltså jag fan att den här är rätt snabb va? Den är väl det, för vi körde det uppdraget förut och det kändes den fett snabb. Har vi den, står den här någonstans eller? Jag har ingen aning vart den här kan vara. Som jag, alltså vart köpte jag då? Alltså? Köpte inte den till... Garage 2. Har jag glömt bort? Ja, den inte blivit levererad, det är därför. Ja, då chillar vi. Men vi köpte i alla fall Insurgent och det som är nice med Insurgent är att den är jättesnabb. Man kan ha någon som sitter och kanonar, den borde ha kommit nu va? Ja, precis. Man kan ha någon som sitter och kanonar uppe på taket. Den tål fett många missiler. Och just att den är snabb, man kan bovla med den liksom. Den här av, vad heter den? Här har vi Night Shark. Den, det som är nice med den här, det är första gången någonsin i GTA:s historia så kan man ha både så här, vapen på bilen. Den här bilen har två stycken minigun som sitter någonstans, jag hittar inte dem. Och så kan man ha sina egna vapen. Och det är typ rätt fett alltså. Och jäklar, den är snabb alltså. Den är snabb, men jag kommer ihåg när vi körde för att den var fett snabb. Det kostar en, och jäklar så har avgasen på sidan. Vänta, vi måste, nu växlar. Kan vi få till den? Sorry, avgasen på sidan, jäklar. Det är cool, det finns pengar på den alltså. Det jag känner den här bilen, att den här bilen måste plocka in så många pluspoäng. För annars så vet jag inte varför man kommer köra den här gentemot att köra typ Insurgent Pickup Custom. Just för att den är fett nice. Och varför ska man köra Insurgent Pickup Custom när APC finns? Det är det som är så jobbigt med de här tre bilarna, att alla jäkla tankar. Och alla, den här är fett snabb, den här är fett snabb, det gillar jag. Den här bilen kan man köra runt i utan att ligga i underlag. Eller jag vet inte, ligga i underläge. För alltså, jäklar, hej då, han drog. Fin färg, det är Gräs favorit, ah, jag lovar, så det är Gräs älskar färg. Det är bra färg på här. Kan vi komma in, kan man pimpa den här, just som ska pimpa den i mocken kanske. Mobile Operation Center, ropa in den. Jag är så van med att pimpa bilar som jag gjorde förr i tiden. Nu ska man pimpa med sin mock, och om man inte pimpa med sin mock så ska man pimpa dem sig på lyxbåt. Om man inte pimpa dem där så ska man ringa Charles, sin mekaniker som jobbar deltid. Men han är bara så här ledig en dag i veckan liksom, så att man måste casha in då. Han jobbar typ en dag i veckan, men sen måste man fullmåne för att han ska vilja pimpa bilen. Och man bara, men fan Charles. Charles mekaniker suger. Jag lovar, gamla GTA var nice. Då fanns inte Bennis eller någonting. När Bennis släpptes man var glad. Sen har han typ inte släppt en bil till Bennis på 4 månader. Och alla vill ha en ny bil till Bennis liksom. Typ såhär, vi vill ha en Toyota Supra liksom. Folket vill ha liksom en så här skön BMW med värsta bodykitet. Och de bara, man säger som 3 stycken attackerade pansarbilar. Man bara, nej. Det är det som är så tråkigt med GTA. De lyssnar inte på vad fansen säger, och det är okej. Men de gör ju bara sämsta bilarna. Släpper saker som ingen vill ha liksom. Är det någon som någonsin har bett om den här Heavy Night Truck? Nej, för vi har redan.
jag lovar någon som kommenterar det här om dem. Elchit, vad du är så jävla gnällig. Jag brukar aldrig gnälla förut, men nu har jag fått saker att gnälla över. Alltså. Jag har alltid älskat GTA, alltså. Jag gör det fortfarande. Men... jäklar, alltså. De har droppat bollen på senaste. Alltså. De låg här uppe, och nu de bara... alltså, på riktigt, det är hemskt. Jag lovar, det här ljudet också. Det är så det låter. De säljer dock fett mycket. De tjänar så jävla mycket pengar GTA just nu, så att... för dem så går det bra, liksom. Men det är tråkigt att släppa så tråkiga bilar. Jättetråkiga bilar, verkligen. Windowplates. Det var någon som kommenterade att ifall man sätter på... okej, de här... jag tror windowplates kan man ha på sig. Men ifall man sätter på... doorplates kan man också ha det, eller? Det är någonting. Jag tror ifall man sätter på heavy armor, då så kan man inte... vi gör det med svart. Ifall man sätter på heavy armor så kan man inte skjuta med sina egna vapen ur bilen. Och det är typ vett värt att tänka på. Jag vet inte vart vi har det någonstans. Vi kanske har grill. Nej, jag tror nog de här rutorna är det som gör så vi inte kan skjuta bilen. Ja, vi kan ändra antingen. Ja, vi sätter på titanen på sidan då. Grillen. Ja, jäklar. Den här är typ rätt kul att pimpa. Varför kan ni göra rätt mycket med, alltså? Ärligt talat. Alltså, det är väldigt mycket så här. Samma grej. Vi kör den här svart. Hood. Ja, jäklar. Åh, vad coolt. Kan man sätta på mycket? Här, okej, här. Armor plates. Okej, då har vi hittat. Så att level 3 armor plates, sätter man på dem, då kan man alltså inte använda sina vapen i bilen längre. Det är så jag har fattat att någon skrev. Så att de här alltså, ja, kolla, då blir rutan typ mycket mindre. Nej, den blir typ lika liten, eller? Nej, den blir mindre. Okej, okay. Så att då går, det är alltså värt att tänka på. Så att de här typ steel hood plates borde vara okej att sätta på. Och level 2 också. Men langar man på level 3, alltså den här lilla extra grejen fram, då kan man inte använda sina vapen. Vi tror att det är så, vi kan testa. Vi sätter på level armor 2 då, till att börja med. Light sedelampor kan vi klämma på. Livery, ja, man kan ha livery såklart, standard. Jag vet inte, alltså det är så tråkigt att man har ju redan livery på enemy, så räcker det liksom. Det blir för sig rätt nice när vi satte livery på förra bilen. Plates. Okej, respray, primary color, vad ska vi köra på? Säg som... vad hade jag för färg på min insurgent förut? Typ matt svart, va? Det ser inte så tokigt ut. Eller? Jag vet inte, vi kör metallic typ såhär black steel till att börja med. Det ser nog bra ut. Ja, just det, som att den där secondary kallade lite, den blir nog helt knasig. Här black steel. Sweet, det där ser jättekej. Crew emblemet, skippa den. Suspension, drar vi ner. Jag vet inte varför vi drar ner. Vi gör det för att det är så kul ut. Vi har sett vara på matt på allting nu. Offroad kör vi. Och så kör vi de här. Tire enhancement, det är bulletproof tires på, det är precis det jag hoppas den är bulletproof tires redan. Okej, okay, då testar vi. Nu så har vi bilen fullpimpad, allting på. Det enda som är skillnad är att vi inte har armor 3. Och vi hoppar ut i passive mode, ja, vi är ute i passive mode. Okej, okay. Alltså den här bilen känns nice, den ser ut som en sköldpadda, jag gillar det. Machine gun, vi kan bara använda machine gun. Okej, okay. Jag var någon som kommenterade om bakhuvud, eller som läste idag. Jag vet inte var på Twitter, var någonstans jag läste, jag kommer inte ihåg var. Att man kan använda... vi får inte ha level 3, men det verkar som att vi har satt på level 2. Ja, vi har bara level 2. Skumt att vi inte kan... lite skumt att man inte kunde ha på fast vi har... det här... oh, vänta, nu ringer jag, ska bara ta oss för det. Okej, nu är vi på väg in i mocken och jag röstar på att vi gör så här. Armor, vad tar vi? Bodywork, vad är det? Door window, vart är armor? Hood? Här, okej, okay, här, secondary level 2. Vi tar bort armor totalt då. Och vi ser ifall det är någon skillnad. Jag vet inte hur det stämmer liksom. För det som är nice med här i alla fall är att den har ju vapen inbyggda liksom. Det som är grejen också med att läsa att de är min... nej, alltså det kanske bara att jag som... eller? Ja, jag lyckas inte få det med vapen att funka. Det är säkert någon som har någon koll. Det är säkert... det kanske är de här rutorna vi har som gör som jag inte kan ha på. Så kan det också. Men vi kan i alla fall inte använda våra egna vapen. Och det som är tråkigt, någon som kommer, eller jag har läst mycket om de här vapnen som är på den här bilen. Och de är jättedåliga. De är typ lika dåliga som vapnen på vanliga, vad heter det? De är typ lika dåliga som vapnen på den vanliga, vad heter det? Oppressor utan missiler. För oppressor utan missiler, vi har haft det. Det är det sista man vill ha i livet. Alltså på riktigt, det är så dåligt. Åh, jäklar på dem. Det är så dåligt alltså. Det är så dåligt. Åh, jäklar, vilka coola lampor. För den, det skadar ingenting. Och det tar typ en timme att spränga en bil. Vi kollar långt till att ta spränga den här bilen också. Alltså vi är bara miniguns på. Ja. Ja, nej, de gör inte. De är jättedåliga med miniguns. Alltså de är helt värdelösa. Och man kan inte styra dem eller någonting.
Och det är en NPC-bil. Ja, ah, det är typ som en... Det här är typ som en AK-47, va? Det är på riktigt som typ två... Vart sitter han och tittar fram? Det här är typ likadant som två inbyggda AK-47. Okej, okay, de här minigunsen var jättedåliga verkligen. Tyvärr, alltså. För typ kolla Knugel, han har ju armor tampa. Den bilens min... Alltså den minigunsen på den bilen. Så jäkla fuskar. Ni såg hur snabbt vi dödade innan, liksom. Så att... Okej, okay, vapnen på den här bilen är helt kaffa. Då blir frågan sen ifall det är så att man kan ha... Vad heter det? Ifall man kan ha egna vapen som man kan ha sticker på och sånt. Då blir det säkert bra bil. Men grejen då, det är typ basically en bara vanlig det är typ en insurgent alltså. Men det ser cool ut, man kan ju haka fast saker på flaket vilket så. Så att det är stort plus att man kan haka fast där bak. Men jag gillar den här bilen, jag tror inte jag kommer sälja. Jag gillar den för att den är typ snabb och kul att köra. Ifall den är bra att bobla med så testa också. Är den här bilen bra på att bobla? Nej, är det? Det där kändes inte som en bra bobbling. Vi kan testa ifall vi tar någon parkad bil. Vi tar någon bil parkad på sidan, okej? Okay? Ser vi någon parkad bil på sidan? Ja, där har vi en bra läge. Här då. Är ingen bra bobblingbil alltså. Ingen insurgent på bobbla. Jag tror den tar ju klocka bra. Men det är ingen insurgent alltså. Okej, okay, här polisen. Du är så Jörgen att det finns. Jag är besviken. Det var dålig på bobbla. Men den ser fett cool ut. Det gör den fan. Men ärligt talat, de bilar jag har kört, alltså jag... De här tre pansarbilar som har kommit, jag tycker mest om Insurgent Custom, alltså. Jag gillar APC för man kör på vatten, det är fett nice. Men det jag gillar med Insurgent Custom är att... att den är ett jäkla snygg, alltså. Ärligt talat, den är skitsnygg. Det gillar jag mest med. Och sen att den är snabb, den är bra på att bobla. Den är fett kul att bara glida runt med. Och den har sina egna vapen in också, det är asnice. Har den här bilen mina förresten? Den har jag. Jag såg aldrig proxen ut i mines. Den här har inga minor. Ja, båda APC som har fått efterhand. Båda APC och Insurgent Custom har ju minor, så att en stor nackdel. Ni får jättegärna kommentera vad ni tycker om den här bilen alltså. Den är ingen Mamma Mia pizzeria. Så mycket känner i alla fall jag. Jag gillar den, men helt klart är ingen Mamma Mia pizzeria. För att en bil ska ha Mamma Mia pizzeria, då måste den ha det där lite extra. Och den här bilen, ja, den är toppat av hastigheten alltså. Ja, den har inte det där lite extra. Den är en nice bil, men den saknar det där lilla alltså. Det gör den helt klart, vilket är fett trist, för den är cool, men den har ingen Mamma Mia pizzeria. Men husa, kör jag knugan. Sjuk att jag sett den, den har gått på bra i 350, alltså jag kollar åker nu för den. Men den ser ju snygg ut, det gör den. Den är väldigt rolig. Men det är ingen supernice bild för det. Ja, det har varit kul i alla fall. 1,2 mil kostar den, så att det inte är överdrivet dyrt, men ändå dyrt. Jag vet inte, alltså den är där tråkig den här, det är som nackdelen. Den kan inte köpa vatten, den är inte super. Oj, jäklar, jag kan gå ner då. Men ifall man inte har någon pansarbil, jag ska satsa på Insurgent Custom, alltså pickup custom. Jag tycker den är fett nice, den är rolig också. APC är grym för man har kanoner. Det beror på vad man är ute efter. Men det är kul med till pansarbil till GTA. Förhoppningsvis så skitar man med sina pansarbilar och satsa hårt på att släppa en Toyota Supra alltså. Det är Skyline också. Det är vad vi känner, ingen R34, det är bara Skyline, Toyota Supra. Nissan 370Z också känner jag var nice. Det var vi behöver, okej? Okay? Det var vi behöver. Hur som, tills dess att vi får ett handlare, tills dess att vi får ett handlare.